Hej och hjärtligt välkommen till del 21 av Jag spelar Le Chat's Revenge, Monkey Island 2 Special Edition. I den förra delen så fick vi ju inte så mycket uträttat, för det är en del saker som jag hade glömt. Jag trodde att jag hade memorerat i stort sett hela lösningen utantill eftersom jag har spelat detta spelet så många gånger tidigare. Men tydligen så var det ju vissa saker som jag helt enkelt hade glömt bort. Och ja, så kan det ju vara att man kan inte minnas allt. Men nåväl, i förra avsnittet så satte vi ju Kate Capsize i fängelse, eftersom vi har klistrat fast en poster på efterlysningsaffischen här. Så hon hamnade i fängelse och därifrån så tjuvade vi med oss hennes lilla kuvert, där det fanns Near Grog som Guybrush slurkade i sig lite av i förra delen, eftersom jag inte riktigt mindes vad man skulle göra med groggen. Och sen så har vi ju även ett problem med att vi inte lyckades komma på hur man ska få tag på kartbiten som vi tjuvade tidigare från Elaine Marley. Så vi ska ta oss tillbaka till Elaine Marleys residens faktiskt. För ja, jag måste erkänna att jag var tvungen att kolla upp lösningen, men sen när jag såg lösningen så var den ju faktiskt... Nej, nu är vi ju på Fat Island, kan jag på. Vi är på helt fel ö. Vi ska ta oss till Bury Island. Vad pratar jag om? Jo, i alla fall så när jag såg lösningen då kom jag ju naturligtvis ihåg lösningen. Och den lösningen är lika självklar egentligen som den är genialisk. Det är en väldigt enkel lösning egentligen på problemet. För kartbiten hamnade ju i, eller den tjuvades av en fiskmås som tog med sig kartbiten till till det stora trädet och lade den ihop med alla andra kartbitar som fiskmåsen har tjuvat sedan tidigare. Och ja, det är ju smått omöjligt att leta rätt på en kartbit bland tusentals andra. Men det finns en väldigt enkel lösning på det, och det är att gå hit till Elaine Marleys residens. Och ja, som du ser så har vi ju inte längre på oss den fina klänningen, och det beror på att festen är nog slut här inne. Nej, det är den inte. De står kvar här och partajar, men ja, Guybrush är ju inte här för att partaja faktiskt, så vi skulle bara för skojs skull,
eller för skojs skull. Vi kan ju se om Elaine Marley har återvänt till sitt rum, vilket hon troligtvis inte har gjort. Nej, hon är fortfarande frånvarande. Och det finns ingenting att göra här, så vi går ner igen och går ut. För ja, det har ju inte kommit någon ny fisk och inga goda drinkar heller. Så, därför så stänger vi dörren och bryr oss inte om den festen. Vad vi däremot ska bry oss om, det är hunden här. Oh, what a cute little thing. Som du kanske minns, så var det ju så att när Guybrush hade tjuvat med sig kartbiten, så när vi försökte smyga oss härifrån, så blev vi påkomna av den här hunden. Trots att den är gammal och väldigt trött vad det verkar, så vaknade den när Guybrush passerade med kartbiten i rockfickan. Och det är för att hunden kände lukten av kartbiten. Så den är alltså tränad att känna igen lukten från just den kartbiten. Vilket kommer väl till pass nu när vi inte vet var i den stora högen som kartbiten finns. Därför så ska vi göra som så att vi plockar upp hunden. You okay, dog? You're coming with me. Och nu fick vi concept art unlocked tydligen. Ja, jag är faktiskt smått fascinerad måste jag säga, över vad mycket grejer som får plats i Guybrush Rock. Om vi bara tar och tittar på inventariet här, så finns det ju oändligt mycket med saker. Vissa saker som en nyckel och en banan och sånt, det kan man ju lätt få plats med i en rock. Men som ett sånt här organ till exempel är ju inte det lättaste att få ner i jackfickan direkt. Och speciellt inte en hund. Det är ju... Det tar ju stor plats, i alla fall en sån stor hund. Oh, what a cute little thing. Så, ja, nu ska vi alltså ta oss vidare till vad det nu kanske vi hade. Nej, det var inget. Till det stora trädet. För att norpa åt oss den andra kartbiten. Så, då går vi till det stora trädet. Och så gör vi som förut att vi ska väl använda den då kanske, ja. För att klättra upp för trädet. Och ja, det är ju här inne som fiskmåsen håller till med alla kartbitar. It's hundreds and hundreds of maps. Det är alltså hundratals kartbitar här, eller ja, kartor. Egentligen så borde ju kartbiten ligga överst i högen här, men ja, Guybrush orkar inte leta igenom de översta kartbitarna ens. Så därför så får vi lösa problemet på följande sätt. Att vi tar fram hunden och använder den med högen här. It's crazy,
but it just might work. Hello, little Guybrush. Boy, run along home now. Now that's a good dog. En väldigt bra hund. Now I got two map sections. Och nu har vi alltså två kartbitar här, så vi kan ju ta och titta på dem. Vi har den översta vänstra och den understa högra kartbiten. Så nu saknas den översta högra och den nedersta vänstra för att kartan ska bli komplett. Och vi ska kunna lyckas hitta Dinky Island, som ön heter, och Big Whoop, som skatten heter. Men ja, vi har en del kvar att göra faktiskt innan vi lyckas hitta de två resterande kartbitarna. Så ja, vad ska vi göra härnäst? Det finns väl ingenting mer att göra på Booty Island just nu, vad jag vet. Så därför så tar vi oss vidare till Fat Island ska vi nog ta oss faktiskt. Once again. LeChuck, sir, I just wanted to report that we have finished building the new torture chamber you requested. Very good. Do you have anything else to report? No. Well, there is one other small little thing. I assume this has to do with Guybrush's capture? Well, sort of. You've allowed him to find the second map piece, haven't you? You fool! You ought to ready your ship and sail after him yourself. Find him or die. Ja, så nu får vi alltså Largo LeGrand efter oss igen. Så då är det ju tur att vi har här uppe en voodoo-docka av honom. It's little, mean-looking and ugly, just like Largo. Men ja, vi får se om den kommer till användning eller inte. Eller jag skulle väl snarare säga om den kommer till användning igen. För den har ju redan kommit till användning. Så. Ja. Vad ska vi göra nu då? Vi tar oss till kartan. Till kartan över Fat Island alltså. För att gå vidare. Nej! Nu glömde jag en viktig sak. Nu glömde jag en väldigt viktig sak. För att vi ska kunna ta oss vidare. Jag tror i alla fall att jag glömde det. Men ja, vi... Nej. Vi måste faktiskt göra som så att vi åker till Scab Island istället. Det man inte har i huvudet, det får man ha i benen. Som tur är så är detta ett äventyrsspel, så jag sitter ju ner. Så, men Guybrush får använda sina ben istället. Vad vi nu ska göra är att ta oss ner till baren här. Och ja, vi har ju faktiskt redan beställt några drinkar och så. Och vi har ju Near Grog. Det är inte Grog, men nästan.
den som vi tjuvade från Kate Capsize. It's a plastic recyclable bottle of near grog. Och så har vi ju några drinkar här som vi har beställt sedan tidigare, så finns väl ingenting direkt mer att beställa, men vi kan ju prata med barmannen här, bartendern. Yeah, boy. Ändå. Nej, det finns faktiskt ingenting direkt att säga, för vi behöver inte beställa någon drink. Well, see ya. Vad vi däremot är intresserade av är ju denna apan här. He's cute. Kanske att man kan spela tillsammans med honom med organet här. I don't know how to play. Nej, det kan vi inte, för Guybrush vet ju inte hur han ska spela. Vad man däremot kan göra är att försöka plocka upp apan. I don't want to disturb him. Nej, och det skulle ju kanske vara synd att störa honom i hans fina gitarr, höll jag på att säga, pianospelande. Men vad som är allmänt känt är ju att apor gillar bananer, och vi har ju en banan här. This reminds me of a story about a farm girl and... Okej. <Okay. laughs> Jag anar var den historien höll på väg att ta vägen, så att säga. Så det var nog tur att Guybrush stoppade sig i tid där. Kan man ge bananen till Jojo? Ja, det kunde man nästan göra. Apan såg ju väldigt glad ut där. Men det gillade inte bartendern. Men då får vi försöka på ett annat sätt, och det är att använda bananen med metronomen här. Metronomen är det som får apan att hålla takten. Hey, what'd you do to my piano player? Nu slutade ju apan att spela här, för den är ju helt hänförd av bananen som är på metronomen. It's a metronome with a banana on it. He's cute. Apan är ju söt, och Guybrush tycker ju om att samla på sig saker, och vad vi nyligen såg, även djur. Så låt oss plocka upp även Jojo. Go ahead and take my entertainment. Thanks for nothing, buddy. Bartenden brydde sig väl knappt. Bananen där får väl fortsätta vicka fram och tillbaka på metronomen. Så nu går vi härifrån. Och så ska vi ta oss tillbaka till Fat Island. Och apan som vi nyss tog kommer att få en stor betydelse, kan man väl säga. Eller stor och stor, men en viss betydelse på Fat Island. Så, nu har vi ju tagit oss tillbaka till Fat Island, och vi ska få tag på den tredje kartbiten. Men det är någonting som får vänta till nästa episod, för nu är det dags att avsluta den här episoden. Så fram tills nästa episod så ska du ha tack för att du har tittat.